Hej, Jessica Löfström heter jag och jag är vd på Sveriges största byggbemanningsföretag Expandera Mera. Jag är hitbjuden till Hässleholm av Sveriges byggindustrier för att prata på deras seminarium om infrastruktur och sund byggsektor. Det frågor jag brinner för det är att vi ska få till en sund byggsektor, för vi har ganska stora problem med det idag i Sverige. Så jag hoppas att vi kommer ha en bra dialog om det, att vi kan hitta sätt att lösa problemet. Och att vi får framöver en sund byggsektor i Sverige, för det är Sverige verkligen värt att ha.